Square theta po, quadrat rin sa regal ayan. RV A plus B. Parenthesis of hoitil 2. R A of hoitil 2. Adaram 2 AB. Adaram B of hoitil 2. So, A minus B. Parenthesis of hoitil 2. Alika may A of hoitil 2 minus 2 AB. Adaram B of hoitil 2. Do theta RV for A. R. Do RV 2. X parentes upphöjtill 2, så vårt A är 2X. Och här är det A upphöjtill 2, så vårt B är 1. Så för A har vi parentes 2X plus 1 upphöjtill 2. Det är plus där, så det måste vara plus emellan där också. Okej, ska vi titta på B. Då har vi den här. Är ju 3a, parentes upphöjt till 2, det blir 9a upphöjt till 2. Och sen den här ju, där. Jag ska börja med den här, den här. Så här är jag 2b upphöjt till 2. Okej, okay. Och sen om jag tittar här nu då, 2 multiplicerar med 3a, multiplicerar med 2b, är det 12ab då? Ja, det är 12ab. Så det betyder vårt A är 3A, vårt B är 2B. Man kan göra så att det kommer att se ut som den här. Så jag kan skriva om den till 9A upphöjt till 2 minus 12AB. Och därmed 4B upphöjt till 2. Så har jag. A är ju 3A. Minus, därför vi har minus i andra termen. Så har vi 2b parentes i kvadrat.